tisdag förmiddag. Krille! Jävla buskatt. Enkelt. Gammal röcklig källare. Tänk om det ligger lik i garderoberna när vi kommer tillbaka. Är du rädd för honom? Finns inte. Så ser man ut som fången själv. Det jag viskar ut och röva. Skräms inte. Vänta för helvete, det är jag. Det är bara lösbrott. Sveriges farligaste brottsling. Nej, Sveriges mest kända. Vi ska gifta oss, Christian. Senaste tåren har vi bränt 700 000. Jag älskar han sen dess. Men jag har aldrig fattat det. Fatta. Men här stod jag då och eldade upp. Ska jag svara om också? Nej, ibland blir du jävligt arg, Christian. Röst jag. Lekfull var han inte. Så Kalle Flygare var tvungen att religera sin, som han sa, bästa elev någonsin. Kaffe, kaffe. 10%. Ja, i så fall. Ja, jag dräpte den ena. Var det du, Christer, som mördade honom? Nej, det var det inte. Nej, nej. Jag litar inte sekund på snuten. Jag är skitarg på dem. Vi är två som vet. Mördaren och jag. Ja, det här är mina rötter. Vad händer om man blir häktad då? Blir man införpassad i en cell? Det är några saker jag ångrar.